varför gjorde han sådär för? Vi landar ju på samma tak, men jag kommer inte längre. Nej, samma. Jag tog första bästa. Jag har aldrig landat där, så jag tänkte att det kanske var kul, kul. Vill du ha bursten? Nej, kör. Jag hittar shotgunna framme. För att jag tar ju hellre en grå AR, egentligen. Ja. Hoppa upp här. Cykel. Hej, kolla, cykel. Nice, mannen. Åh, vilken tur. Ja, det är lite tråkigt. Nej, de är kvar. Du, de är på stolen. De är kvar. En är taggad. Okej, snyggt, snyggt. Jag langar lite kobis. Jag vill få hem för innan från basketen. Ja. Oj, hej, det var stolen. Vart är han? Ja, den är kvar där. Han är så låg, alltså. Oj, han är så borta. Mannen polar. Han bör men, ha haft det, eller? Jag vet inte vad. Åh, sniper. Oh. Han är ju soft. Det ligger inget annat gråa AR. Jag får väl behålla blå burst då för tusen, alltså. Alltså den är inte upp till... Åh, jag hittade honom här nu. Nej, skjut. Hey. Snyggt, mannen. Åh, kolla, sniper till dig också. Ja, men jag har ju hunting rifle, man. Nej, skojar. Ska ju ta... Det kan ju inte ta hunting rifle sen. Det är väl klart jag tar hunting rifle över det. Nej, det kan du inte. Du är galen, alltså. Du är galen. Jag fattar inte vad gjorde de, alltså de såhär längst ut på... De kanske byggt såhär bas utanför någonting. Ja, möjligtvis. Jag vet inte varför, så de var här ute. Snubben var i något av de här stora höga tornen. Jag tror den är mitten på Trump, alltså. Såg jag, han såhär såg och pikade runt lite. Det ser nästan ut så, alltså. Jag tror han fortfarande är kvar, alltså. Känns som han hade helt okej bas där. Alfons, yes, han kommer inte flytta på det matchet. Nej, han står ju säkert här till imorgon kväll. Om han vill får det. Vill du pusha upp, eller? Jag vet inte, det känns lite halvt osäkert att dra upp hela vägen här, kan man? Nej, jag tycker det är bra. Ja, okej. Okay. Vi tar varsin sida och så bara löper vi. Okej. Okay. Då kör vi det. Nej. Nej, okej. Okay, jag kommer till dig. Där var någon borta vid tegelhuset där. Ja, baksidan. Ja, han är kvar uppe i basen, alltså. Du, jag tror någon uppe på berget. Där väntar de någon för oss. Är det du som skjuter med rocket eller? Ja, det är jag. Ja, ah, okay. Jag bara väntar, vem är det? Men det var någon till... jag tror inte det är en till höger också. Ja, han är här typ här inne någonstans. Ja, ah, precis. Han har klockan för att sätta honom där, alltså. Ah, en knockad där inne. Fick du honom med rocketen eller? Ja, och en är taggad med rocket med. Nej, vad sjukt. Vart var du fick honom? Jag är typ... Vänta. Oh, det var någon som satt där. Så det är till... Nej, jag fick inte han uppe. Nej, jag taggade han med sniper, han som är uppe på basen, alltså. Ja. Oh. Jag ska se om jag kan få någon till träff på honom, alltså. Tack för subben, alltså. Ja, jag vet inte, jag tror att jag drar till där borta också. Nice. Nej, jag ser inte honom där uppe. Vi skulle kunna skita honom för sig. Vi har ju säkert mycket loot där borta. Alltså, ligger mycket, allting ligger här, man. Vad sa du? Frågan är om han är själv där uppe eller inte. Nej, jag tror det är två pers. Kolla. Chug-jug, minigun, snipers, alltså det är allt du vill ha. Jag plockar chug-jugen direkt, alltså. Ja, gör det. Tjena, Caleb. Alltså, jag ser att vi har... Ja, jag såg att de skickade fram där. Jag vet inte om det var John Wick snubben. Det var John Wick som var uppe innan, va? Ja, det var en John Wick jag taggade i alla fall. Okej, okay. Och det var någon, jag såg någon annan snubbe utan skinn därför. Så de kanske är två. Frågan är om vi kan bara ha lite... Hur mycket rockets har du? Här, jag släpper 16 till det. Oh, nice. Alltså vi skulle nu är det någon som bombar dem eller? Det är jag. Jaha. Alltså grejen kommer vi få in ett år så skulle vi bara skada allt livet. Oh jävlar, vad nöjd. Vart jag fick en, jag fick en. Va? Då kör vi. Let's go. Håka på mig, vi kör tillsammans. Oh shit, jag är redan uppe nästan. Okej, okay, men jag kommer. Jag möter upp det halvvägs. Då tar vi dem. Langa in allt vi har. Frågan är om han var först. Nej. Jo. Ja, men så skjut. Ja, det är någon annan på Osmoguset. Vart de dragit då? Jag tror att han var själv, alltså. Han dog nog direkt. Va? Det kan vara så, alltså. Ja, det kan vara. Eller? Vänta, blir skjuten någonstans. Vart blir skjuten ifrån? Det är från ditt L-hus. Ja, men var han som sköt mig där, eller? Ja. Åh, du! Jag tror du fick han. Ja!
Ja, han har polen på taket, Jag taggade han med scope, så kan. Ja, du gjorde det. Ta och knocka hans, bli av hans polen där nere så inte han revar honom. Jag tror han sprang in till skjortan där till höger. Nej, han springer på verkligen. Han mår dåligt, så här, vi kan nästan typ låta honom leva för att se Frank reviva. Vi plockar honom hoppa ner. Han är väl. Åh, nej, topp, ett. Vad gör han alltså? Nu springer han! Alltså han är ett HP bara, skjuter skott in. Ett HP bara, det är sjukt. Nej, han byggde in sig där. Vill du ha in sig? Ja, inte längre. Jag sprängde bort det. Alltså stackare som går fram för att rädda sin kompis i sin hjärta. Operationen blev ju totalt misslyckad. Hejdå, va? Vi dödade varandra. Vad fick jag dig? Ja, samtidigt tror jag snipade honom. Jag satte dig på swipe när han lät upp. Ja, jäklar vad sjukt alltså. Ja, nej, vad jobbigt. Gud. Jag kan dra upp det, behöver jag med. Caleb, är det sen gammalt kanske? Vänta, ska vi se. Öppna inte den där, den så vi buggar lite alltså. Vi borde nog dra sån, för nu börjar jag bli tight med tid. Innan alla lag ska dra sig in mot skott. Skara framåt. Tack Arvham för suben. Två lag uppe som fightas. Yes, jag drar mig på taket där, ska få lite av. Ja, jag fortsätter heala alltså, så att jag är säker. Jamen. Jag vet inte, de är typ mot Lootley-kollet alltså. All right. Caleb, jag vet inte varför det kommer inte. Det kan du eller inte. Har du Scar eller? Det låg inte där nere. Jag menar om du har. Du, yes, jag gör. Du måste själv sköta på oss då. Jag har knockat nästan båda alltså. Jämmer sig, han jämmer sig bakom. Ja. Han är rätt uppe. Nej. Nu folk är 39-40 uppe på berget. Alright. 70 handskadade han låg. Han bygger med metall och trä. Vi ser. Lyckas du hålla dig vid liv bara så tar jag en stor så själv bara. Gör det. Ta och kom upp till taket sen så drar vi lite. Jag ser en snubb också borta mot annat berg. Alfons, det är gratis. Stan, så det är en snubb som är nära så sen resten mot det. Vilket berg var det du menar då att han var på? Borta, alltså northwest. Han står men riktigt typ 300 meter bort. All right. Och han som var nära. Träffade honom. Varför inte? Han som var nära som står 30. Han är skadad typ en del. 30? Alltså, okej, han är precis här vid mig. Han langar, yes, han langar en Kobe's på mig. Han står precis uppe. Han skjuter granat, jag håller på att bort in mig. Han hoppar ut, Han är osäker vad han gör. Han bygger in sig, tror jag. Okej. Här kommer till mannen. Gör det. Du är välkommen. Oj. Var han som skjuter ner eller? Ja, du blir skjuten från... Du, de två personer byggde stort bas där borta. Alltså. West, Brick West. Yes, han är här nere. Ja, vi tar läsaren som är första. Bra var nog. Ja, han byggde ner så här alltså. Jajamän. Shit, vart ska han någonstans? Han är under här alltså. Precis under. Alltså. Jaha, där! Hey, boys! Okej, nu har vi ett lag kvar borta. Man kan ta med medkit sen. Jag har ingen plats för en extra granatkastet tyvärr, men du har. Nej, jag har ju min rocket launcher. Så jag droppade 8 granater också. Nice, tack på. Vänta, de springer upp ett. Frågan är om någon är högst upp i den alltså. Men du är de kanske inte två, det kanske var ensam, eller? Kan vara så. Det kan vara ensam. Nej, han är jäkla högst upp i den. Shit! Ja, du vill inte ta den fighten, vi drar lite... Dra lite härgrann härifrån. Ja, så jag hoppas att du inte råkar bygga skit av dem. Nej, då är det lugnt. Okej, vart är cirkeln? Cirkeln är inne i typ tiltet dit. Vad han träffar! Ja. Jag sätter mig här. Du hade skadat pressen va? Ja. Nice. Nu kommer ju stormen med, det hade inte jag tänkt på alltså. Nej, vi har så lång tid man under på. Jag är så låg va? Jag har medkit och dricka till det. Nej, det skadar ju alldeles för mycket, du får klara dig själv. Nej, Jaws, varför han? Varför? Det var ju det jag trodde va? Ja, jag behöver dig Rocket, jag behöver dig. Ja. Det ser ut att pusha på det. Du kanske kan, jag får säga det skadar kanske lite mycket om du skulle springa in och hämta den, men tar du det bara lugnt egentligen så har du chans att snipa han. Han står ju still varenda gång han skjuter. Ja, det är sant, men det är så jäkla dåligt med tid för.
Godnatt movie, varför sover. Varför rör de på sådär? Nice. Så ja. Nu är det bara att dra sig härifrån som gäller alltså. Alltså har de hade hans bas uppe i Nison? Jag tror det, eller? Ja. Så får jag ta den. Jag ska inte tacka ner till den. Den verkar mysig. Ja, varför inte liksom? Vart då? Var inte här redan? What? Eller? Har hans polare lootat han eller vad tog han vägen? Nej, där är ju han. What the hell? Ja, där är hans polare, ja. Och han får ringen igen. Nej, jag vet. Ja, där stod han som polare. Ja, kan man nå inte va? Nej. Men det är bara att de kommer göra sådär. Ja, det är det jag tänkte. Man, jag kan spela det spelet också. Two can play that game. Ja. Alltså, 700 skott ska jag behöva sitta på honom. Ja, men det är bara att hålla in knappen då. Vad ska jag göra? Ja. Det är bara för att han snipar med bestämt för något sånt jobbigt, men det var ju tråkigt. Han fortsätter ju bara bygga alltså. Han svarar hårt med hårt. Oh. Nej! Godnatt kille, ha det gott. Oh, de är nära alltså. Ja. Oh. Nej, han träffar dig där. Han ramlade ner, va? Han ramlade ner, va? Han gjorde det, eller? Ja, jag tror det. Va? Men varför gjorde han sådär för? Du ser, han höll på att bygga där utanför, precis framför dig. Nej, men varför gjorde han sådär för? Det där var inte bra taktik. Stackar. Det där var inte bra. Men det där var ingen taktik. Åh gud, men, vad synd om han. Ja, det var ingen roligt. Någon robotkyckling skulle grattis för vinsten. Jag känner inte att jag förtjänar det. En grej om du hade stängt ut här lite snyggt som en bil. Ja, men han bara hoppar ut ur stormen och ner på berget.